allihopa! Hallå! Nu är Pia tillbaka igen för andra delen i vår dressyrserie. Och den här skulle ju kommit upp ett par veckor tidigare. Men vi spelade ut utomhus och insåg att ljudet blev jättedåligt. Så vi kör helt enkelt andra omgången nu. Precis. Och idag så är tanken att vi ska träna och visa er lite skänkelvikningar och framdelsvändningar. Precis. Så jag tänkte att vi kör väl igång med en gång. Okej, då tänkte vi börja med framdelsvändningar. Och jag tänker att Pia kan förklara lite hur man ger hjälpgivningen. Eller kanske till och med vad hästen ska göra. Ja, men exakt. Mm. Det kan också vara bra. Exakt. Hej vännen, ska jag få en puss. Så, en riktig tung kyss. Så, alltså. Framdelsvändning så ska hästen göra en liten volt med frambenen. Den ska alltså inte stå still, så jag får visa själv. Så jag ska göra små steg med framfötterna runt om så. Man kan vända 180 grader så man går tillbaka samma väg man kom. Man kan också fortsätta 160 grader. Man kan också göra 90 grader, det spelar ingen roll. Men hästen ska gå med frambenen. Om vi vänder till vänster så är vänster sida innersida. Och hästen ställer till vänster. Och det inre frambenet gör den minsta volten. Alltså så. Och när den gör det så måste ju bakbenen kunna följa med på något vis. Alltså bakbenen, frambenen är där nu då. Så bakbenen gör så här, korsar framför och förbi med det inre bakbenet och breddar med det yttre bakbenet. Och yttre bakbenet måste gå tillräckligt mycket fram så att frambenen klarar av att göra en volt. Korsar in, framför och förbi och breddar. Så kommer hästen runt på en framdelsvändning. Mm, så man kan säga att hästen flyttar sina bakben runt dess framdel. Ja, det kan man säga. Så heter det. Hästen ska vara ställd åt det hållet. Man vänder om man säger man gör framdelsvändning till vänster. Är den ställd till vänster? Vänster skänkel ska vara lite tillbakadragen om man då tänker på vad ryttaren ska göra ner med hälen. Fota lite längre ut på stigbygeln just nu. Och så vackra stövlar. Så. Så. Och det innerskänkeln i sidföran då flyttar hästens bakdel undan för innerskänkel. Innertygel lirkar lite med ställningen, den yttre tygen reglerar tempo, reglerar ställning. Och ytterskänkel är framåtdrivande vilket också gör att den avbryter övningen när man ska gå ur det. Så driver den framåt. Är det bra att ha ytterskänken lite längre fram när man gör en framdelsvändning? Ja, i normalläge eller lite längre fram. Det beror lite grann på hästen och har den en tendens till att förböja sig kan man ha ytterskänken lite längre fram. Mm. Annars normalläge brukar räcka. Förloppet är att man först reglerar tempot. Hästen kan ju inte gå i väldigt, väldigt stora steg. I gamla tider gjorde man framdelsvändning från halt men då tappade hästen skritten. Det vill man ju inte heller. Så man kortar upp skrittstegen så att de är korta och energiska. Det är det man gör först, alltså halvhalt, reglera tempot. Och så bygger man upp ställningen inåt. Och när man har gjort det så börjar man flytta tillbaks innerskänken och flytta bakdelen. Och nu går han så stora steg här så du får göra lite fler halvhalter. Krama och lätta på yttertygen och ställningen på innersidan och så flyttar man undan för innerskänkel. Så ja, ja titta vad bra. Ytterskänkeln långt fram måste tala om för det yttre benparet att det fortfarande ska gå framåt. Så ja, och så går du ur det med ytterskänkeln. Det var fint, det såg man tydligt på videon här att ytterskänkeln behövdes för att gå ur det. Alltså jag brukar kombinera det här med lite trav så hästen får sträcka på benen lite. Och så går man över i skritt och så gör man en framdelsvändning. Så travar man lite och så gör man ett andra hållet. Så bra gymnastik det här. Så bra, ställningen är fin. Flyttar du lite tillbaks med tempot, kortare tempo. Innerskänken tillbaks, tappa inte energi nu bara. Ytterskänken lite långt framåt det här hållet för nu förböjer han sig här. Lite raka, just det, och innerskänken långt bak. Ja, det är fint. Tipptopp. Och så kan du gå ur det där och så travar du iväg igen. Bra. Och jag tänker att det är viktigt för hästen att få lov att sträcka sig så man inte gör allt för mycket skrittarbete och krånglar till det för mycket. Utan att de får sträcka på sig lite emellan. Så det här är bra för att hästen ska behålla framåtbjudningen och sådär också? Ja, eller? Ja, absolut.
Så går du över i skritt igen. Så, ställning. Kortar du tempot lite grann. Så, kort energi. Och man behöver ta många korta tygeltag för att få ett kort tempo, annars så stannar ju hästen upp eller man tappar energi. Så ja, så in i skänket tillbaks. Så tänk att det ska vara samma skritttakt som du brukar ha. Ja, så idag. Så. Ja. Så. Så. Nu gled han lite utåt. Märkte du det? Ja. Och då kan man behöva visa vägen lite inåt med innerhanden. Och så putta på lite mer med innerskänken långt bak så inte hästen tror att den ska gå åt sidan med hela kroppen. Och i det läget också att ytterskänken kommer fram lite grann och säger fram till yttre framben, gå framåt, inte utåt. Och i skänkelvikning ska hästen flytta sig undan för innerskänken, alltså hästen i det här fallet är ställd till vänster och flyttas undan för vänster skänkel. Den ska vara rak i kroppen. Ställd i nacken och det inre benparet ska korsa framför och förbi det yttre benparet. Hitta linjen mot E. Det var bra. Precis innerskänken tillbaka. Ytterskänken i normalläge eller lite längre fram. Talar om för yttre benparet att det ska gå framåt. Så ja. Och så halvhalt på yttertygen och få med dig innerbak. Så där ja, det var vackert. Pia, hur rak ska hästen vara i sin kropp när den går skänkelvikning? Den ska vara rak. Den ska inte vara böjd alls utan den är ställd i nacken. Alltså ställning sker längst fram i nacken. Då tittar den bara inåt. Precis. Den ska vara rak i kroppen. Vi kan ta lite skänkelvikning i trav med en annan variation. Det finns så många variationer att göra med skänkelvikning. Det är en rolig övning. Så lite skänkelvikning på den förkortade hörnlinjen. Så rider du rakt fram mot oss. Och skänkelvikning igen. En liten enkel variation. Det är jättebra om hästen till exempel inte bjuder tillräckligt fram finbrydetarna. Och behöver lyssna bättre på ytterskänken. Nu har vi lite skänkelvikning på diagonalen. Det betyder att man behöver ställa om. Det gör man ju inte på den förkortade hörnlinjen. Men här behöver Anna ställa om. Så. Det här tyckte jag var en väldigt bra variant om du har en väldigt ung häst. Har du en väldigt ung häst rider du in på diagonalen kanske ända till kvartslinjen. Och sen så börjar du skänkelvikning. Har du en häst som är lite mer kunnig eller lite äldre så kan du direkt... Eller börja lite mer direkt. Byt varv en gång. Och du vänder bara in framdelen, den hovbredden som framdelen ska leda i övningen. Men framdelen ska ju leda med 10-15 centimeter ungefär. Så du ställer om nu. Så ja, bra. Och så går du rakt fram mot mig här. Eller mot oss, så bra. Och så gör du skänkelvikning igen. Nu ramlade hästen lite ut över ytterbo. Och då är det också en bra orsak att gå rakt fram och göra om. Och när man sen fortsätter skänkelvikningen att man tänker på halvhalten på yttertygel och tillbaks med innerskänkel. Om skänkelvikning på diagonalen är svårt så kan man göra det på cirkeln och ta några steg i taget. Och så som vi gjorde i skritt så vänder vi in framdelen. Puttar iväg bakbenen på räcker. Bra. Ett par steg och så fortsätter fram. Ta lite sats så han går fram ordentligt. Bra. Inte snabbare än så bara. Så ja, tipptopp. Så in med framdelen lite grann och putta till med in i skänken. Räcker. Bra. Så går du ut igen. Och så kan man upprepa det här några gånger tills man känner att hästen smidigt lyssnar för skänken. För ibland så kan diagonalen vara lite lång och så sitter man där och knör och så blir det inte bra. Här kan man gå in i skänkelvikning ett par steg och sen så gå ur det och så gå in i det igen. Ja, så där ska du göra. Bravo. Så det blir väldigt korta övergångar här kan man säga, in och ut ur skänkelvikning. Det blir det. Och det var ju det jag och Pebban gjorde i första avsnittet också, för övrigt. Ja, just det. Stämmer. Så en annan skänkelvikningsövning som är kul att göra, det är lite zigzag, alltså in lite grann. Från skänkelvikning undan höger skänkel här.
Bra. Rakt fram. Och så skänkelvikning undan, vänster skänkel. Så höger tygel, vänster skänkel. Höger tygel. Så ja, så att han inte böjer. Så ja, bravo. Fint. I galopp kan vi också använda oss av skänkelvikning. Och jag brukar alltid kombinera med lite öppna. För det, om det är någonting jag inte tycker om, det är när hästarna går på dubbla spår när de går rakt fram. Så du kan ta lite, inte öppna, men bogen in på långsidan, Anna. Så börja lite bogen in. Så bra. Ja, rätt. Så rätta ut halsen lite grann. Jag har bakdelen kvar på spåret. Och så lite skänkelvikning. Ja, det är rätt. Och så direkt in i bogen in igen så att du får grepp om bred inre bak. Bra ridet. Ja, jättefint. Gör det mot oss här igen så vi ser det lite bättre. Så lite bogen in. Räcka ut halsen. Så ja, skänkelvikning ett par steg. Bra, bra, bra. Och så lite bogen in igen. Det här är också väldigt bra förberedelsearbete för bytan. Bra, och så direkt in i bogen in igen. Och så trycka ner det på inre sittben så att du inte trycker iväg honom med inre tygel. Det här är rätt vanligt. När hästen klämmer mot skänken försöker man hjälpa till med tygen. Men det är inte så, det är lite kontraproduktivt. Så försök att vara mjuk i innerhanden. Just, skänkelvikning ett par steg. Bra, och in i öppna igen eller bogen in. Så ja, och så, ja, ytterligare. Ja, bra. Snyggt, Fride. Det är viktigt att tänka på här att när man gör skänkelvikning i galopp att det inte är några extremt stora mängder åt sidan man gör, utan det är lite grann, och att man får hela tiden hålla koll på vad inne bakbenen är någonstans så hästen inte smitter före med den. Man kan faktiskt göra lite skänkelvikning tillbaka till spåret. Vill du testa med det? Som en, ja. Det är lite klurigt, för hästarna kan byta galopp kan tycka det är lite svårt. Så försiktigt trycker du ner det på inre sittben, fångar upp ytterbåg. Så ja, fint. Det var en vacker galopp där. Skänkelvikning på tävling, det är ju lite speciellt. Då måste man också hitta den linjen som är önskad. Svänga så som det är önskat för att det ska bli högst möjliga poäng. Och normalt sett, till exempel i ett A1 så har du mellan K och F ska det stå. Det är de nedre bokstäverna nere vid hörnet. Och då skulle vi ha A bakom oss. Nu har vi ingen A här i det här huset, så vi tar den här linjen. Då kommer man på den linjen precis där Anna står. Här ska skänkelvikningen börja. Och den ska börja här och den ska fortsätta ut mot E eller mot B, vilket håll man nu kommer ifrån. Så man ska alltså vända upp på medellinjen och ha hästen rak innan man börjar själva skänkelvikningen? I praktiken ser det lite annorlunda, ja. Men i teorin är det så. Mm. Om man tittar på bokstavsbladet så vänder man upp och så går man skänkelvikning. Men vad som är förnuftigt är att låta hästen veta vart den ska ta vägen. Så att man indikerar för hästen, nu ska du över till höger, och så lägger man skänkelvikningshjälperna precis vid den här punkten. Mm. Då blir det väldigt exakt. Rider man upp på medellinjen och börjar kränga hästen åt sidan så får man ofta problem, för hästen tror att den ska gå rakt fram och så sitter ryttaren och kränger med in i skänken. Och då kan det bli lite svårt för hästen. Det är lättast för hästen när den vet vart den ska. Då kan man lättare bara ställa om och så putta på lite med in i skänken. Det blir nästan alltid bra. Mm. Finns det något tips på hur man lär hästen att veta vart man ska så att det blir snabbt? Ja, framdelen på linjen. Ja. Alltid, ja. Framdelen på linjen. Så man ska liksom se till att svänga lite åt det hållet. Ja, just det. Bara en liten indikation som visar hästen, dit ska vi. Mm. Det är alltid framdelen på linjen. Yes. Så vänd så mitten på spegeln där, så börjar du vända upp. Så där ja. Indikera linjen, halvvalt på yttertygel, rakrikta lite mer, halvvalt in i skänkel, så där ja. Nu börjar det bli fint. Så han var lite väl böjd när du kommer in i det, och det är kanske inte så konstigt eftersom du i det läget så är du ju i en sväng, alltså att du kommer ju ur en böj. Men försök att tänka
när du tävlar. Försök att tänka när du tävlar att du får en extra poäng för att han är böjd i den svängen. Men du får extra poäng att han är rak i skänkelvikningen. Så fånga upp den där ytterbogen. Ja, nu kom du över linjen. Gör om. Vänd lite tidigare. Nej, ja, precis. Och det kan man bara lära. Och så vänder man så som det passar den hästen. Om hästen är svår att vända, så vänd lite tidigare. Så där, ja. Tipptopp. Ja, så där är vackert. Yttertygel, inskänkel. Halvhalt, inskänkel. Ja, där är fint. Jättefint. Då ska det skjutarna. Tipptopp. Så, i till exempel ett A3 så har du skänkelvikning på diagonalen. Då har du en svårighetsgrad högre eftersom du behöver ställa om. Den tidigare skänkelvikningen så behövde du inte ställa om. Då hade du en förkortad hörnlinje och du fortsatte med samma ställning du hade i svängen. Här måste hästen förstå att den ska in på en ny linje. Man ska ställa om och man har nya innerhjälper. Så härifrån där hästen står nu, man får vara noga med att man går ut i hörnet. Så, och härifrån där hästen står nu så vänder man in på linjen, ställer om och flyttar hästen undan för skänken. Ju skickligare du är, desto snabbare går den här omställningen utan att vara grov eller kvick i sina hjälper. Och saken är att förstår hästen inte riktigt måste man mer in på linjen. Och är hästen duktig så behöver man bara antyda, nu ska du åt det här hållet och jag ställer dig till vänster. Vänster skänkel blir innerskänkel, den går tillbaks. Höger tygel blir yttertygel, den reglerar tempot. Ställningen reglerar du med innertygel. Framåtrivning, bägge skänklar och ytter speciellt. Kan vi testa det? Yes. Testar vi den här skänkelvikningen på diagonalen i trav? I de svenska programmen så går skänkelvikning in till medellinjen, så det är ingen lång sträcka. Fin siluett, fin takt, fin tempo. Linjen, ställ om. Ja, det är rätt. Perfekt. Snyggt gjort. Halvhalt, innerskänkel. Halvhalt, innerskänkel. Just det. Halvhalt, innerskänkel. Ja, det är bra. Och så rakt fram. Alltså, i den här skänkelvikningen visade han att man måste inte komma mycket åt sidan för att det ska vara tillräckligt och vackert. Men om vi skulle förbättra det en punkt så skulle jag vilja att han träder över lite mer, att han korsar sina ben lite mer. Lirka lite med ställningen, han tittar på något där ute, ställ om. Halvhalt innerskänkel, halvhalt innerskänkel. Just det, putta till lite grann och säg nu får du flytta på det lite. Så ja, ja så ja, bravo. Jättefint, inte för hastigt nu, räta lite på dig. Ner med hälen. Så. Ja, halvhalt innerskänkel, halvhalt innerskänkel. Så, hur kändes det, Anna? Lite stökig hörn. Precis, det var lite svårt att komma igång, eller hur? Precis. Och jag vet ju att vi ska inte leda in bogen så mycket åt det här hållet, och det tog du åt dig och inte gjorde. Det är ju fint det. Men samtidigt så visste han inte vad han skulle. Nej. Så led in lite mer på linjen och sen så lite mer distinkt halvhalt och så in i skänken så kommer det skriva. Yes. Så där ja. Ja, bättre. Och halvhalt in i skänken, halvhalt in i skänken. Bravo. Och så rakt fram. Mycket bättre så. Så då har ju Anna visat lite skänkelvikningar som hon skulle kunna ha ridit på tävling. Och för att få ännu bättre betyg skulle hon ha tvärat mer i skänkelvikningarna. Ja, det tycker jag. Lite mer. Man kan ju säga att då kommer jag ut för tidigt. Men då kan man också putta på lite fram. Så får man just lite det. Större steg och får man mer svång. Just det. Och så vidare. Men jag tänker alltid att det är bara en lätt A. Ja. Det är ingen Grand Prix. Man måste inte ha en perfekt tvärning utan man bara övar hästen att gå lite åt sidan och hålla balansen i det. Ja, precis. För jag tror att det är en av de grundläggande saker som många missar, att det ska vara balans, det ska vara takt och det ska vara jämnhet. Och
är en jättebra övning för att få hästen mer lösgjord. Precis. Så man kan sammanfatta det som att ju mer flyt du har i skänkelvikningen, desto högre poäng får du. Ja. Och om ja. Säg att Fokus till exempel, han är ju en häst som är ganska svår att flytta skänkelvikning på. Mm. Hade du hellre då, ja, men så som Anna gjorde nu, att hon rider lite mindre tvär skänkelvikning, men att hon ändå får ett flyt i det, ja, än att hon ska liksom försöka se på ja, att, i dagsläget, att trycka liksom verkligen i vägen. Absolut, mm. I dagsläget skulle jag göra det på det mm. viset. Så skulle jag förbättra skänkelvikningarna genom att göra dem på cirkeln som vi visade innan, mm. framdelsvändningar, så att han blir lite smidigare i kroppen. Men han har ju blivit väldigt mycket smidigare i kroppen. Ja, när vi köpte honom kunde han inte gå ett steg åt sidan, så det har ändå hänt lite grejer, gubben. Ja. Så där, då var vi klara med dagens lektion, och jag får säga att det var väldigt lärorikt även för mig som har ridit länge. Och någonting som vi kanske glömde bort att säga, det är att skänkelvikningar och framdelsvändningar är ju väldigt lösgörande övningar också. Ja, absolut. Det gör hästen väldigt mjuk i hela kroppen. Ja. Mm. Det är både att de får ta i lite sidvärst, de får ta in bakbenen mer, använda ryggen mer. Det är jättebra. Ja, otroligt grundläggande, och det har varit jättekul i vanlig ordning. Ja, jätteroligt. Tack så mycket. Ja, och tusen tack för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera, för att vi kommer ju fortsätta den här dressyrserien ihop med Pia. Och har ni några önskemål på vad ni vill se för någonting, så får ni jättegärna kommentera. Mm. Ja, vi får se lite vad det blir nästa gång. Ja, så får vi se om det blir Pebban eller Fokus som får vara med nästa gång. Det vet man aldrig. Nej. Ha det bäst, hörni, så syns vi snart igen. Det gör vi. Hej då. Hej då.